Hej, Christian Kandersad heter jag och kommer från Korpen Jönköping. Idag ska vi spela lite pickleball. Pickleball är en sport som är en blandning mellan tennis, badminton och pingis. Det uppfanns i USA i mitten av 60-talet. Och med mig har jag ett pickleballrack som påminner lite om en strandtennisrack. Och en boll som påminner lite om en innebandyboll, fast en liten hårdare variant. Det är väldigt enkelt att spela pickleball. Det du behöver är egentligen rack, boll. Så länge du har en plan yta där du kan tejpa upp en bana eller krita upp en bana. Och sen behöver du ett nät. Ungefär i samma höjd som ett tennisnät och väldigt enkelt att sätta upp. I pickleball så vinner man alltid på sin egen serv och man kör alltid till 11 i både singel och dubbel. Skulle det stå lika, 10 lika, så måste man vinna med 2 bollar. Grundslagen i pickleball är precis som andra racketsporter, forehand och backhand. Det här området framför nätet kallas köket och här får man inte spela volley utan man får gå in här om den studsar innan och slå tillbaka. När man spelar dubbel i pickleball så delar man upp serven i, som jag är nu, första servare och min spelpartner andra servare. Förlorar jag den här bollen mot motståndarna så går serven över till andra servare. Där förlorar jag bollen och därför går serven över till andra servaren. Bra. Oh, det är snyggt. 5-0-1.